Det har ju blivit en del rabalder kring förra avsnittet. Rabalder, roligt ord. Det låter nästan som rabalber. Har ni pratat om det tidigare? Det är den dåliga psykologen igen. Ja. Det låter nästan som kalops. Det har varit lite rabalder. Kring förra avsnittet som vi kallar Timmel special. Yep. Vi pratar inte om extra soda nu utan... vad har hänt sen sist, Albin Olsson? Du är lite huvudpersonen i det här. Ja. Om inte Martin Timmel är huvudpersonen så är du huvudpersonen. Mm. Om inte Martin Timmels fru är huvudpersonen. Ja, någon är huvudpersonen uppenbarligen. Annars har det inte varit en story. Lite triangeldrama mellan de här tre kan man säga. Ja, om det används rätt i det här läget. Ja, det är drama och det är tre personer inblandade. Ja. Vi håller din rygg. Ja. Ja, jo men det senaste som har hänt är väl att jag har blivit hotad, men jag har blivit delgiven av självaste Timmel-familjen att nu blir det rätt sak av det här. De här två som jag gissar då är de här två tweetsen som jag har skrivit på, alltså de här, den ena är ju en ordvits. Vad är det? Vill du läsa upp den? Alltså den ena tweet jag skrev för ungefär ett... Ska vi ta en kort recap? På förra avsnittet om ni inte har gjort det, för att det här är en följetong. Men en ordvits och ett tweet då, som jag skrev för 3 år sedan som jag hade glömt bort. Som också är liksom ett skämt om som samma någon, sak. Som någon gick in och retweetade då, nu när det blev lite... Ja, när förra podden kom ut så gick han väl igenom min Twitter-historik. Eller bara så googlade på ditt konto och ett visst ord som var Timmel kanske. Ja, det är ett namn. Så nu blir det... Namn är också ord. Exakt. Så långt kom vi nu innan det blev ordmärkning. Det är roligt, inte ens när vi har en riktigt så här bra att prata om. Prata om, så kan vi riktigt hålla oss borta från och... Okej, förlåt då. Men då så blev det, och sen tog det liksom... Efter det blev retweetat då det första... sånt tweetet jag skrev. Och det var, vad var tweetet? Det kan tweetet... man ju egentligen gå in och läsa då på. Nej, men det är ju roligt att höra. Okej, men jag säger det nu då, det här är skämtet då. Skämt tweetet. Jag säger det extra tydligt nu då, så att de som lyssnar förstår att det här är på skämt, det här tweetet. Då är det tweetet så här då, ja, och nu citerar jag mig själv. Martin Timmel kan aldrig tatuera in love och hate på knogarna, för då slår han sin fru med love, och då blir det så ironiskt, och hans fru hatar ironi. Det är det andra, det som då är från 2013 såg jag. När det är retweetat. Och sen så tar det liksom när det är retweetat. Men det var någon ordvits också, eller vad sa du? Ordvitsen är ju det här första, gå in i väggen, gå in i dörren. Ja, det var det som vi pratade om i förra avsnittet. Och det är en ordvits ju. Och jag förstår ju, folk hatar ordvitsar, det är inte mer med det. Folk kan bli oerhört provocerade. Det är det som Martin Timmel upprörd av. Men sen, och så tar det såklart då med våra sorters följare, så tar det liksom 2,5 minuter innan då Anders Timmel blir pingad i det här andra tweetet, och då tänker jag bara så här. Jag har ju liksom lite så här, i och med att jag släppte de här arga telefonmeddelandena, så tänkte jag så här, men nu är det väl liksom, det här bjuder jag på till lyssnarna, så tänker jag. Det här är mellan oss. Men däremot så är vi absolut... Det här, alltså när man då har så att säga soldater, alltså internetsoldater eller en svans eller vad man ska kalla det. Men att det kan bli frustrerande när de inte har fingertoppskänsla. Att det är ju, för själv så har man ju i regel det. Att man liksom känner, man tänker väl igenom det kanske. Man tänker, det här är smakfullt, det här tweetet. Man vill inte riktigt liksom att det, liksom deras, för de eldar ju upp det på ett sätt som man kanske då inte tycker är värdigt skämtet liksom. Nej, precis. Och det är ju liksom nej, men jag tycker nog det värsta är då att man liksom inte riktigt har kontroll på det längre. Alltså jag vet ju vad jag skriver. Men man har ju ingen ansvar för sin svans. Nej. Det tycker jag inte. Så att det är jag bara, ja, det okej, okay, jag kan, ifall jag bryr mig om den andras känslor, så kan jag radera någonting, för jag tycker så här, okej, okay, om jag nu tänker så här, okej, okay, det här var för taskigt mot Martin Timmel, så hade jag kunnat radera det då om det är en kommentar på Instagram till exempel. Om det är något som någon har skrivit, men det är ju egentligen inte mitt ansvar. Nej, jag håller med.
Jag tycker inte man har någon ansvar för svansen. Mm. Men, om man inte då har sagt till dem. Ja, då är det någon sak. Så gör ju vissa så här, skickar sina följare på någon. Då får man ju ta lite ansvar för det också. Vad de... Men i alla fall sen då kanske i... När kom avsnittet ut i måndag? Sen pratade du om det om morgon dagen på efter. På tisdagen. Och sen, då var det väl på tisdagen det kom liksom. För vi har ju färre lyssnare än om morgon. Om någon jävla anledning. Mm. Ja, vi har ju en bättre scoop än vad de uppenbarligen. Så ja, typ shots fired Martin Sonneby. Men då så var det väl då... Ja, det var ju Limpan som retweetade. En känd Limpan är morgon, en känd lyssnare av om morgon, ja. Och så var det liksom, då blev det ju, kom det igång och sen har det ringt, jag ska inte säga oavbrutet, det är ju en överdrift. Men det har ringt avbrutet. Det har ringt avbrutet. Fast jag har ju hängt med dig och jag skulle säga att oavbrutet är väl inte att ta i. Alltså nej, det är en bra du har blivit nerringd. Nej, alltså med tanke på att det har varit en hatstorm. Med tanke på att Anders Timell har sagt att jag regelbundet har twittrat om det här hustrumisshandel. Mm. Så om det är regelbundet så är ju ringandet oavbrutet. Ja. Det har jag inga problem med att påstå. Liksom. Om det är regelbundet med två stycken tweets med tre och ett halvt års mellanrum. Men var det inte någon du hade retweetat eller som du hade raderat också? Alltså, att det här är... Nej, okej, det var inte det. Det tror jag inte. Men så fick du ett sms nu när det stod från då Timell-familjen då stod, nu blir det rättssak av det här. Ja, först Timell-familjen. Ja, men jag vet inte, det, jag vet inte det är roligt om det är, liksom. Om det är Martin, men det han syftar på är att han har anmält sig själv. Ja, ja, det tänkte jag också. Okay. Ja. Ja, sen blir det rättssak av den här misshandeln som jag utsatte min fru. Igår fick jag ett sms då från ett av de här numren som har ringt oavbrutet. Då står det så här, ring mig utropstecken. Hur mycket tid har du? Tycker det är kul att han ändå bryr sig om ditt schema. Han undrar hur mycket tid du har. Det är viktigt för honom att... Vi vet ju inte vem det är. Nej, men det är inte samma nummer som... Ja, det är ett av de nummer som har ringt. Det här är nog det nummer som har ringt mest, tror jag. Okay. Jag har liksom inte... De är ganska lika. Det är siffror och sånt. I alla fall, hur mycket tid har du? Jag ger mig aldrig utropstecken. Nu kommer du få ta konsekvenserna av ditt handlande. Det skrev då igår, idag då efter ett fortsatt oavbrutet ringande som jag inte svarar på för jag har liksom inget intresse av det. Jag vill inte prata med dem. Nej. Så får jag smset, nu blir det rättssak av det här.